ska kolla in kameran på dig. Den 10 november så släpper jag och Frej vår låt Jag går med på allt. Om du... Gud, nu pratar jag exakt som en webcam. Vill du vara med i Emil och Frejs musikvideo Jag går med på allt? Tycker jag att du ska skriva ordet allt, det finaste eller det fulaste du kan. Skicka in till den här adressen. Och så kör vi. Går du med på allt? Jag vet vad du vill höra, jag vet vad du vill se. Jag går med på allt om det är du som ber. Jag går med på allt om det är du som ber. Jag går med på